Why don't you stay? Vi är Jägershot 6. Spyr rabatten. Spyr på munnen. Välkomna till en ny video och välkomna till Frankrike! Yay! Yay! Ja. Rasmus är bakom kameran. Hello! Hallå? Välkomna tillbaka till en ny video som sagt var. Kling av. Vi ska spela in fångarna på fortet. Ja. Vi tränar, vi är peppade. Mm. Vi har inte tränat. Vi är peppade i alla fall, men vi har inte tränat så. Nej, men vi har precis kommit till hotellet. Vi ska köra imorgon och ni ska få följa med till fortet. Mm, för första gången någonsin så ska vi nu vlogga, eller så ska det vloggas på fortet kan man väl säga. Vi har hunnit vara på hotellet typ 2 timmar och vi får gå ut här. Stroke. Hej, hallå. Ja. Nej, men vi fick gå ut här och filma. Det ser för jävligt ut där inne. Jag fick imma. Nej, men det blir jävligt soft. Vi ska upp vid 07 imorgon. Så vi ska fortsätta göra ännu mer. Nej, vi ska inte upp vid 07. Vi ska åka vid 07. Så vi ska upp betydligt mycket tidigare. Ja. Ja. Vi skulle ju käka mat. Det måste ju alla göra, det vet ju du. Ja. Men restaurangerna var fulla allihop. Så vi ska försöka oss på någon room service. Så jag har tagit Google översätt. Så jag tror att jag har en plan här. Men jag vet inte hur man ringer till receptionen. Hello? Can I order some room service? Yeah, what? Wait a minute. I call you back in 10 minutes. Are you gonna call me in 10 minutes? No, it was a question. Yeah, can the restaurant call our room 104? Yes, 104. Thank you. Det var fan oklart, jag fattar ingenting. Ja, jag har ju ändå ett dåligt engelskt uttal, men det kändes inte som att faktiskt att det var jag som var problemet. Vad jag än sa så hon bara, okej, okay, I did it. Och jag bara, men det var en fråga. Du bara, kommer du ringa tillbaka? Till mig om 10 minuter. Hon bara, okej! Okay. Ja, jag bara, nej, först frågade jag ju, shall I call back in 10 minutes? Okej! Okay. Are you gonna call me back? Okej! Okay. Okay. Can the restaurant call me back? Okej! Okay. jag tror väl att någon ringer i alla fall. Jag hoppas jag. Ja. Jag är svinhungrig. Det känns inte riktigt som vi förstår varandra i telefon. För det är ingen som har ringt mig. Vad sjukt! Vad? Jag är ett fucking medium. Det här är inget. Kommer du ihåg vad vi skulle beställa nu? Hello, I wanna order some room service. I want 3 entrecote. With brown sauce. And 1 salad, potato mousse. Mousse de pomme de terre, I bought them. Yes. Yes. Thank you. Jag tycker det gick ganska bra. Vänta, vi har inte fått mat eller? Vi vet inte. Han börjar garva. När jag skulle potatismos. Potatismos. Ja, men det gick ju fan inte att läsa på riktigt. Mos de pomme de terre au berre de micelle meclum. Fransmän och deras jävla ord alltså. Nej, men alltså jag skulle visa er att maten faktiskt var bra. Men då får jag antingen vänta till jag går in och skiter eller så får jag kräkas upp den. För det är i magen. Det var gott var det. Mm. Du var ju lite kvar. Ja, lite kvar. Nej, men det jävligt fint. Det var bra. Ja, verkligen. Vi förstod tydligen varandra. Och det känns ändå bra. Oj. Lika liten. Liten, men där vill man klappa till. Stackars lilla.
Ja, klockan är typ... Jag är för trött för att veta klockan. Och nu ska vi åka. Typ nu, om någon minut ska vi samlas. Nej, bussen går. Nej, bussen går. Okej, okay, den går nu typ. Men, nu är det då. Hur fan är det? Det här är skitcoolt faktiskt. Jag blir lite så här, lite starstruck faktiskt. Visst blir man här. Första gången man här, man bara... Mäktigt. Mm. Men nu ska du få se lite där inne. Kom. Lite. Den här borgården ser ju skitstor ut, men det är ganska tajt här. Vad kan det vara, 10 meter fram och tillbaka här? Ja, det var inte mycket, alltså det känns jättestort på TV. Fan, jag vill, alltså jag vill att du ska utsättas för sjuka grejer. Ja, det är klart att du vill. Åh, oh, jag är nervös. Alltså jag kommer slå sönder dig. Va? Är du jättenervös? Nej, jag vill inte ens vara här. Alltså jag hoppas du får något ljud som du behöver vända på eller någonting. Alltså jag kommer sparka, ja, men jag får panik. Ska vinna. Det är synd om djuren om jag kommer in där. För att jag klarar inte av det. Men det är där jag inte kan. Det är synd om djuren. Jag borde inte ens... Jag vet ju om det är skorpioner. Och sen vänder jag på den. Mm. Eller så gör jag så här. Och sen tar jag på resten och börjar leta lapparna. Nej, men alltså... Ormen kommer jag bara strypa ut. Okej. Okay. Du har med hjärtat. Då är det dags att börja. Ja. Du är så nervös. Nej, men alltså jag vill bara åka hem alltså. Var har du i snittpuls? Ja, men vad låg jag på 118? I vilopuls. Ja, det är ganska klart. Vi ska börja med duellen. Mm. Det är alltså båda lagen mot varandra. I pilbågen. Ja. Hur såg jag ut efter pilbågen sist? Vi kan dela med oss av det. Mm. Ja, det är sjukt. Ja, men det är så här, det är värt det om man vinner. Men annars är det inte värt. Nej, exakt. Så vi får bara... Alltså vi ska upp dit nu till toppen, där blåser ju som fan där uppe. Ja, hoppas det blåser iväg och dör. Nu tar vi fan hem där. Jag kör nu för fan, visar att skåp ska skå för helvete. Kör! Första utmaningen är ju väldigt enkel. Man har varsin pilbåge, ska träffa i den vita cirkeln. Jag vet inte hur många träffar, men flest träffar antar jag. Och du kommer göra det? Ja, förhoppningsvis. Ja. Jens har ju tävlat i pilbåge, så han har ju prövat. Riktigt bra, testa en gång till. Han har tävlat med SM-guld och grejer. Många SM-guld. Nästan varje år. Så är det. Man är ju en liten Robin Hood, så att säga. Jag har helst laxeringsmedel i... Viktor och deras vatten. Ja, jag tror att det var jag som fick det. Så de kommer börja bajsa sig. Mm, jag tror att det var jag som fick det, helt ärligt. Viktor! Börjar bli lös i magen? Ja, jag tror det. Jag var på toa 3 gånger. Det börjar verka. Vi kommer sätta stenhåll på 7 nycklar så vi slipper veva upp nycklarna. Det förlorar man mycket tid på. Vi har aldrig... Du har aldrig fått 7 nycklar? Nej. Nej.
är det lite väntan, fast det får man ju göra för det här fallet. Jens, våran lagkamrat, han var jättedålig efter första cellen. Tog ut sig fullständigt. Trots att det har gått en kvart så hade han ju typ 140 puls. Ja. Så han är hos läkaren, så vi får vänta lite. Vi hoppas att han kommer tillbaka. Ja, han måste komma tillbaka. Annars du och är jag så... ensamma, ja, annars... nej det funkar. Annars är det ju... Så alltså, det var så jävla... Men vad fan, ditt jävla rövhål! Har du kissat på dig? Jag har kissat på dig! Det där var så jävla sjukt! Jag var så jävla cool! Jävlar vad du flög! Kan ni bara skicka lite... Ja, vi hypar dig. Vi hade inte gjort det där. Nej. Det är så jävla sjukt. Men alltså det sjuka är att jag hade velat göra det igen. Alltså det är så här, det där är ju sånt som jag gillar. Hade det bara varit såna grejer så hade jag 100% gjort det. Jag är så jävla rädd för så här ormar, kryp, alltså spindlar, vatten, trånga utrymmen. Så det där är min grej. Ja, ni får se på tvn sen om hon klarar det. För det sjuka är ju, det räckte inte bara med att göra det, utan du ska lösa en grej också. Nej, alltså jag hade aldrig gjort det. Du är fan sjuk. Lugn och försiktigt nu bara, så inte du trampar på någonting. Det går bra. Kom igen, andas. Andas. Det är jätteviktigt att du andas. Nej, men alltså, gå förbi honom. Men han är ju på väg till mig. Gå förbi honom. Fokusera på vad som du ska göra där nere istället. Nu. Positiva tankar nu, Jocke. Det är bara i skallen problemet sitter. Det är i skallen problemet sitter, Jocke. Det är inte farligt. Öppna luckan nu. Det är han där också. Men du, Jocke, skärp dig. Alltså, att jag gjorde det här, även om jag inte kan säga om jag klarat, så är att ens gått ner där och rivit bland de där jävla ormarna, så jag är så här. Men alltså det måste ju ge en kick att man ändå är, alltså utsätter sig för det. För du hade ju inte gjort det om du inte hade fått den cellen. Förstår du vad jag menar? Du hade ju inte valt att göra det. Jag hade inte gjort det om inte du hade skrikit sådant, så jag kände att jag vågar inte ens komma upp. Nej, men alltså, gå förbi honom! Men han är ju på väg till mig! Gå förbi honom! Varför tror ni att jag inte har någon röst kvar? Ja, jävla var det bara. Ja. Alltså shit. Utan socker och sen försöka peppa folk här. Jag skiter i hur det gick där inne. Att jag ens gick in längst in bland de här jävla ormarna. Alltså. Och du tog på dem. Du tog på flera stycken. Du rörde dem. Vi rörde varandra. Det är typ ett sexuellt umgäng. Nästan. Nej. Lite. Du såg inte så sexuellt ut faktiskt. Lite. Men jag är så stolt. Jag skulle kunna göra en porrfilm av det här materialet. Nej. Jättebra, Jocke! Jag tror inte den här... Jag är så stolt över dig, men jag känner att det rinner svett om dig. Mm. Ja. Då är det dags att åka tillbaka. Ja. Men det var kul. Det var jävligt kul. Vi kan ju inte säga hur det gick, det fattar ni ju självklart. Men väldigt udda avsnitt på många sätt. Det är sjukaste avsnittet vi har spelat in här, utan tvekan. Alltså en sån jävla twist och oväntat slut. Ja. Men det blir kul att se, för det är, riktigt, jag kan fortfarande inte ens fatta att det hände. Och så mycket skador i ett och samma program. Kristin Kaspersson huvudet. Ja. Jens Byggmark tog ut sig totalt. Ja. Fick nästan liksom krampanfall. Ja. Rasmus bröt kuken. Va? Ja. Mot väggen. Ja, tegelväggen där borta. Ja, sprang in i den. Fan vad det låter som en händelse som ändå skulle kunna hända. Ja, det hade faktiskt kunnat hända. Nu ska vi göra det roligaste. Jag älskar att åka den där. Jag tycker det är kul. Fan som står här.
jävlar. Sjukt. Hur fan hamnar vi här? Vad fan är jag på mig? Fan, jag minns ju sist att vi gick in i bussen. Ja. Från Fångarna på fortet. Är vi kvar i Frankrike? Du har ju andra kläder på dig. Jag med. Du har ju också det. Ja. Vad fan är du? Visa dina kläder då. Ja. Ja, kolla här. Det här materialet är Frottea. Japp. Har jag bara handduk på det? Ja. Morgonrock. Nej, vi skojar bara. Vi ska käka lite. Sen ska vi hem och packa. Ni ska få se världens värsta rum sen. Mm. Rasmus somnade där för vi inte har filmat innan. Ja. Ja. Skitfull. Men nu ska vi äta. Nu ska vi käka. Hon är hes. Jättehes. Få i oss lite god mat. Ja, på svenska. Ja, exakt. Visa ett fint rum och sen ska vi packa ihop och sen är det dags faktiskt att dra tillbaka till Sverige. Mm. Men det har varit en jävligt rolig resa faktiskt. Mm. Det var skönt att komma hemifrån en kortis liksom. Ja, jag tror att de kommer tycka det är skönt när vi lämnar det där rummet. Nej, för det är då de ser hur det ser ut när de ska städa. Oj. Ja, nu ska ni få se det äckligaste rummet på hotellet alltså. Nej, fy fan vad det ser ut alltså. Tillbaka till Sverige, packa, så syns vi i en ny vlogg. Mm. Vi skulle egentligen avslöja den som vann barnvaktstävlingen. Mm. Men det finns deltagare som är så pass kinkiga. Och anser att det minst ska gå 5 dagar för att få korrekta röster och absolut. Okej, okay, ja. Tävlande. För när jag tänkte räkna rösterna efter 24 timmar så var det ett jävla gnäll. Inga namn nämnda. Okej, okay. Så det betyder alltså att ni kan förmodligen gå in och rösta redan nu? Ja. Att fortsätta rösta. Det kommer upp en bild på den som gnällde, men vi behöver inte nämna några namn. Mm. Han kommer här på förmodligen papegoja på sig eller något. Mm. Men vi syns i nästa video, det var skitkul att vara med på. Och gå in och rösta nu då på den videon. Ja. Så att ni liksom kan påverka rösterna. Rasmus vill säkert att ni röstar på. Rösta inte på Rasmus. Nej, jag nämner inga namn, men det har varit jättekul att få en röst alltså. Ses i nästa video. Vänta, varför skulle du ens nämna ett namn där? Det hade varit kul. Ja. Hej då. Ses i nästa video, ha det bäst, vi ses hemma i Sverige.